Pelle Svensson, det är dags för nästa bortamatch. Nybro väntar i eftermiddag. Vad känner du inför det? Det ska bli kul tycker jag. Vi sa inför den veckan att vi har två seriefinaler och har klarat av en av dem mot Kristianstad. Nu ser vi fram emot nästa. Vad är det som Nybro oftast gör bra? Att till skillnad från de andra om vi har mött dem när jag har varit i Troja tycker jag det har varit jäkligt spretigt lag, dels spelmässigt men nästan även till inställning på något sätt. Det känns som att de har fått ihop ett mycket, mycket tajtare gäng med tydligare struktur i spelet. Mycket, mycket tajtare av lag. Men det är ett spelande lag tycker jag. Många av lagen som har varit här hemma har ju ställt bussen framför målet, men Nybro vill spela. Ja, det tycker jag verkligen. De har fått ihop en ganska bra trupp och ett gott gäng så att det blir en jag förväntar mig en ganska tuff match idag. Vilket är kul. Det är kul för alla inblandade om det blir bra fighter. Ni slog Kristianstad 5-4 efter straffar, men ja, tre spelare försvann från truppen under matchens gång. Hur ser det ut idag? Klart är att Alfred inte spelar på grund av sin axel. Vi får väl avvakta och se hur det ser ut med Nisse. Trucken kommer definitivt spela. Trucken tränade igår också. Så att, det är väl ömsom vin och ömsom vatten när det gäller de tre där. Målvaktsposten, hur ser det ut inför kvällens match? Vi ställer tillbaks Johan i målet idag. I övrigt så tror jag vi kommer matcha ganska likvärdigt hur vi spelade mot Kristianstad. Vad trycker du på till killarna? Vi vill åka till Nybro och ha en bra organiserad hockey. Vi har haft, fram till nu har vi varit ganska bra på att komma organiserat på bortaplan och spela efter det. Och det hoppas jag att vi gör även idag. Vi önskar lycka till och hoppas att ni kommer hem med tre härliga poäng. Tack för det.